Hej igen! Det är Nick Agriam. Jag ska gå igenom sidan 167 till 169. Andragradsekvationer heter det. Okej, ska vi titta. Andragradsekvationer har hela tiden x upphöjt till 2 är lika med a. A är det. Vilket tal som helst. Och sen tar man roten ur av båda. Så får man x upphöjt till 2 är lika med plus minus a. Vi ska titta på ett exempel. Vi har x upphöjt till 2 eller 2x upphöjt till 2 är lika med roten ur 50 till exempel. Nej, roten är lika med 50, inte roten ur 50. 50. Så har vi, om vi dividerar båda led med 2, så får vi x upphöjt till 2 är lika med 25. Och då tar vi roten ur med 5. Se till att det bara x upphöjt till 2 som är kvar innan ni tar roten ur, inte direkt. Okej, nu har vi x är lika med positiv negativ 5. Om jag skulle testa om det är rätt så har jag 2 multiplicerar med 5 upphöjt till 2 är lika med 50. Så har jag 2 multiplicerar med 25 är lika med 50. Det är rätt. Men negativ då, så har vi 2 multiplicerar med negativ 5. De hör ihop. Är lika med 50. Så har vi negativ, negativ blir det positiv. Så vi har också 50 är lika med 50. Det är därför vi har positiv och negativ där. Okej, okay. Vi provar några exempel. Vi har här x upphöjt till 9, x upphöjt till 2 är lika med 9. Då tar vi roten ur till båda. Därför där är det x upphöjt till 2. Så har vi x är lika med positiv, negativ 3. Kom ihåg också. Om vi har x upphöjt till 2 plus 9, eller 16 kan vi använda något annat tal. 16 är lika med 0. Om vi sätter i båda led med 16 där, så får vi x upphöjt till 2 är lika med negativ 16. 16. Sen tar vi roten ur av båda. Men vi har negativ där. Prova med din miniräknare. Då får vi då error. Så vi brukar säga så här, a reella rötter. Så det kan du inte hitta någonting som är reellt tal. I 2b så kommer du lära dig något annat, så heter den komplexa tal. Men inte just nu. Det är rätt riktigt att du förstår att när du har roten ur negativt tal, då är det ej reella rötter. Vi tar den här nästa här. Så vi måste samla alla x upphöjt till 2. Och då tar vi den minsta. X upphöjt till 2 är den minsta. Så tar vi båda led med x upphöjt till 2. Så har vi 5x upphöjt till 2. Så tar vi med 40. Lika med den här är 0. Och där har vi båda led med 40. Så får vi 5x upphöjt till 2 är lika med 40. Dividerar vi med 5, dividerar vi med 5. Så får vi x upphöjt till 2 är lika med 8. Så dividerar vi båda led med 8. Så får vi x är lika med positiv negativ roten ur 8. Eller ungefär. Roten ur 8 är ungefär. Jag skriver ungefär 2,828. Okej. Som jag sa innan, roten ur 8 är mellan roten ur 4 och roten ur 9. Så det är mellan 2 och 3. Så ser du att det är 2,8. Så jag har rätt, nästan 3 i alla fall. Okej, den här heter exakt värde. Och den heter plus minus fortfarande, ursäkta mig där, approximativ. Värde. Approximativt värde. Approximativt på engelska, approximately, ungefär.
där. Men vi kan inte använda ungefär värde. Vi använder approximativt värde, exakt värde om du ska inte räkna. Så när använder man exakt värde? När du är inte tillåtet att använda miniräknare så använder du istället exakt värde. Om de säger du ska ge till 3 decimaler, 2 decimaler, då ska du använda approximativt värde. Okej, nästa. Då har vi den här nu då. Då. Om vi multiplicerar in 4x till båda så har vi 20x upptaget med 4x upp till 2 är lika med 20x upptaget med 20. 20x här. 20x. Så subtraherar vi båda led med 20x. 20x, jag vill inte ha dem. Så har vi 0 där, så har vi negativ 4x upphöjt till 2 är lika med 20. Vi dividerar med negativ 4, med negativ 4, så har vi x upphöjt till 2 är lika med, det här är negativ 20, så har vi 5. Så roten ur båda led, så har vi x är lika med positiv negativ roten ur 5. Jag skriver på exakta värde just nu. Det får du räkna approximativt. Okej, nästa här. En kvadrat har area 144 kvadratcentimeter. Bestäm kvadratens sida. Så om vi säger att det här är x och det här är x. Det är det sidan gånger sidan. Area är sidan multiplicerad med sidan. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 144. Tar vi roten av båda. Så har vi x är lika med 12. 12 gånger 12 är 144 centimeter. Så frågan är varför vi ska inte ha plötsligt, vi har ingen plus och minus. Jo, därför att längden är aldrig negativ. Okej, så längden är aldrig negativ. Så vi struntar i det negativ värde. Så 12 centimeter. Nästa. Har vi här. Bestäm rektangens sidor då arean är 243 kvadratcentimeter. Så har du här. Arean är ju basen gånger höjden. Så har vi 3x multiplicerar med x är lika med 243. Så 3x upphöjt till 2 är lika med 243. Dividerar vi med 3 därför att vi måste befria x på något sätt. Så 3 behöver vi inte, så dividerar med x, med 3. Så 24 är ju 8, 81. Så tar vi roten ur till båda. Så får vi x är lika med 9. Så den här måste vara 9 och det här är 27. 3 gånger 9. Okej. 3 gånger 9 är ju 27, ja? 27 gånger 9 är ju 243, hoppas jag. Okej, okay. 63 är det ju. Okej, okay. Vad bra. Nu ska vi ha den här då. Vi har x där nere som närmare och vi har x där på höger led. Så vi vill bli av med x i nämnare så vi multiplicerar båda led med x. Så att den här blir 1, så har vi 4 är lika med x upphöjt till 2. Tar vi roten ur till båda så har vi positiv negativ 4, är det 4, 2 är lika med x. Vi ska titta om det är rätt. Så har vi 4 dividerat med 2 är lika med 2. Det är rätt. Sen 4 dividerat med negativ 2 är lika med negativ 2. Det är också rätt. Så det är rätt båda. Positiv och negativ. 2. Så. Det var det om andragradsekvationer. Sidan 167 till 169. 31, 86 till 32. 00. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.